Så är det, absolut. Första gången, och ni har hållit på i 35 år. Ja, om inte det stiger. Vad har ni för ursäkt? Det är data. Ja, det måste vara. Ja, så är det. Jag har aldrig tänkt i sådana banor. Alltså, jag har haft så mycket annat att göra. Förra gången jag släppte skiva så var vi väl i Japan. Ja, ja, det var det. Ja, så vi var alltså det mådde ju en livsfest. Det är fan det, man. Så det är det, vi lider så konstigt. Absolut. Vi har nu spelat i Sydamerika och Japan och hela världen. Hur är det? Det är skitkul, det funkar ju mycket bra. Ja, det är första gången vi skulle väga längre bort och hade vi det snabbt. Fan, ska vi översätta råttorna? Nej. Har de ringt och vill att vi ska komma på Åström och acceptera det på svenska? Och det funkar helt bra. Det tror jag, de hade ju säkert inte velat ha det på något annat sätt. Men de har ju hört låtarna. Ja, det är ju original. Och är du intresserade det? Så finns det en massa översättningsprogram som de vet. Vi har förstått det, att de som är riktigt inne på det, de vet ju vad låtarna handlar om. Så det vill jag säga till oss också. Kan det vara någon som sa också att vi behöver inte förstå vad ni har. Vi känner. Det kommer ju med ändå. Ja, det måste vi göra. Det har vi ett tyst coverband. Ja. Rasta Knast. Ja. Är det någon som har vunnit vinsten i namnlottningen? Ja. Nej, men de höll det lite vid liv, måste man ju ändå säga. Ja. Man har ju etablerat logga i Tyskland, så att liksom det kommer fram 14-åringar, småpunkare och bara, varför spelar ni Rasta Knast-låtar? Gå hem och läs på. Nej, vi får ju snacka om det här också. Då får jag sätta i händer och så. Så här är det. Nej, jag vet inte. Ja, nej, men det är nära. Det finns även japanska band som kör på svenska. Det låter väldigt bra. Spanska också. Det måste ju vara jättesvårt. Svenska är ju inte ett lätt språk. Nej, för dem är det det. Vi har försökt faktiskt. Hur är det med er publik? Åldras den ner eller kommer alltid nya? Jag tror inte kommer vara här ikväll liksom. Alltså, här ikväll är vi ju säkra på att alla är minst 20. Ja. Du syns. Ingen anledning för det. Alltså, nej. Alltså, jag känner att det är så det kommer vara. Ja. Nej, men det är lite så här att det är lite häftigt för att vi får ju nya lyssnare i den nya delen. Och jag tycker att när vi drog igång 2003, det var ju väldigt, väldigt mycket nostalgi. Så här, mycket gamla gubbar och tjejer på spelningen och sådär. Men jag tycker det klingar av. Ja, det kommer nytt hela tiden. Det finns ju fortfarande naturligtvis de som är i här fortfarande i vår egen ålder. Men det är ju folk som är fortfarande aktiva och lyssnar på. Jag tycker det är coolt att ändå Asta, alltså när jag har inte varit med från början, för att tillägga. Jag har inte ens fyllat det till den. Det var lite svårt. Ja, men då var ju liksom Asta var ju den första lite hårdare trappan som jag började lyssna på och som alla som är samma klick också började lyssna på. Och det verkar som att det fortfarande är mycket kvar att det är. Asta är lite såhär intro, liksom. Ja, lite hårdare musik. Ja, ja, innan man börjar med de här tunga grejerna. Fantasy, Max, ja. Men så det var, ja, det är jävligt kul att det fortfarande är så att många av dem som börjar lyssna på Asta idag, de tycker ju att de nya skivorna kanske är bättre än de gamla, för att de har ju inte någon låt, det är ju bättre ljud. Ja, ja, ja. Det är det. Hur är det med punkens plats idag? Jämfört med när ni började? Superligt. Alltså, det är lite grann på vad man menar med nå ut sådär. För att det finns ju en orättvisefaktor här. För att
Vi når ju ut, men det är ju för att vårt namn har blivit så pass spritt sådär. Men om vi pratar punkten generellt så tar ju inte den lika tydliga stor plats i media. Punkten upprör ju ingen längre, den chockar inte längre. Men det var ja, precis. Och så, då har vi den här eviga jävla klyschan som man började med redan 79, att punken är död. Och det där är bullshit. Alltså, vi sitter ju här. Och oerhört många fler, så vi är ju kanske de som är närmast döden. men jag menar, punken är ju som var betydelsen. Alltså betydelse för unga människor att ha en kanal, att kanalisera negativa energier. Att lyfta sig själv i ett sätt liksom, att bråla håll käft. Och åtminstone på känslan av att man gör tillräckligt högt. Så att de som sitter i maktpositionerna med minskad vuxenvärld på något vis kan bli berörd av det. Alltså det är ju en energi som att den har oerhört stor betydelse fortfarande. I den bemärkelsen så är det helt omöjligt att punkten kan. Sen att inte media är så jävla intresserade av det, men det är väl media som är död också. Sen så sker ju det. Det är ju väldigt mycket gräsrotsnivå och det är nästan självvalt, vilket man, alltså det kan man ju ifrågasätta för att de vill förändra, men samtidigt så baserar de sig själva att de inte rör sig utanför sin gemenskap. Där är ju vi, och ytterligare en gång, för att vi har placerat oss i någonstans där vi kan spela på The Laser Trussen, samtidigt som vi spelar på Café 44 eller Välgör. Men vi gör sådana där saker som jag bestämt sig för en gång tid. Det kan vara lite bra. Så det är väldigt fint i alla lägen. Det är sånt djupt. Det blir ju omväxigt. När ni går in i 78, trodde ni att ni skulle fortsätta med det? Nej. Hur slår ni av och var med varandra? Vad har ni för knep? Kan... Nästa lägger jag efter knep. Alltså, vi kan inte vara med. Nej, vi är inte gott. Det är därför musiken är så bra. Ja, men vi är så gamla ex-flick och pojkvänner som vänner. Så länge vi inte ligger med varandra så kommer vi vara coolare. Ja, vi är vänner. Vi är vänner. Alltså, det är inte coolt. Nej, vi är ju, som jag sa, vi är ju vänner. Ja. Nej, men det är väl så här att förr då hängde vi med på 80-talet och sådär. Men jag menar, å andra sidan så splittades vi då också. Vi lade ner bandet 86. Ja, det har funnits längre, den här svängen, 2000-talet. Ja, och det var väl lite grann så också. Då känner man kanske av det här, att det var lite olika viljor. Vi befann oss i olika liksom, riktningar i livet och allt sånt där. Vi hade fått lite grann nog av varandra då. Ja, så att sen hade vi fått ganska nog av vår publik också. Förmodligen ömsesidigt. Så att då la vi liksom ner, men sen har det ju hänt att alla har individuellt skaffat helt egna liv. Alltså vissa av oss, men vi hade ju knappt ens pratat med andra för idag. Och nu när vi är igång så fortsätter det ju på det viset. Det är inte så att vi plötsligt går och fikar tillsammans varje dag. De bara blir där och lirar. Jag har mycket bor i 32 min bort. Jag hade övrigt att bor här. Så att ni träffas väl kanske någon gång i alla fall. Ja, det är ganska mycket privat. Men vi fyra, vi träffas ju mest när vi liksom ska göra någonting med bandet. Vi har ju bara det gemensamt. Vi är ju bandet. Då funkar det. Sen får resten sköta sig själv. Man märker ju ganska tydligt om vi gör en längre turné sådär. I två veckor någonstans där, då börjar vi gå och andra på nära. Ja, över tre då är det lite. Då börjar jag få nog av att Örni tar mina gitarrkablar. Att Dadde tar mina strumpor och lägger i sin väska. Då kommer de där grejerna. Vi tröttar på att du slarvar bort så. Hela tiden glömmer dina scenkläder här och där. Du får ju skilja dig själv om du tappar bort dina strumpor. Ja, men det är det inte jag har. Jag vet ju exakt vad jag har lagt på. Det var jag. Judar, muslimer, var sanning av sin heliga borg.